Tack, herr talman. 65 miljoner människor är på flykt i världen. Kunde jag så skulle jag hjälpa dem alla. Men jag inser att det inte är möjligt. Jag och mitt land känner en vilja att hjälpa så många som möjligt som verkligen är på flykt. Samtidigt måste man konstatera att även våra resurser är begränsade. Vi måste inse att vi inte kan öppna vår dörr på vid gavel och låta landet fyllas av överväldigande del av ekonomiska migranter som vill åtnjuta vår välfärd mot en hög ekonomisk och framförallt social kostnad. Det råder brist på bostäder, jobb och följderna blir en misslyckad assimilering där nya utanförskapsområden växer fram. Det är rimligare att till exempel hjälpa 1 miljon flyktingar på plats istället för 10 000 i Sverige till ungefär samma kostnad. UNHCR är i stort behov av hjälp för att hantera situationen i de flyktingläger de sköter om. Det handlar om att kunna ge dessa flyktingar rent vatten, mat, en dräglig bostad, ordna skola för barnen och skapa en framtidstro och ett hopp om att få återvända till sina hemländer. Det här jag tycker vi ska lägga våra resurser och hjälpa så många som möjligt. Jag stödjer ett mellanstatligt tillvägagångssätt där de suveräna nationerna frivilligt kommer överens med FN för att hjälpa flyktingar utan EU:s inblandning. Tack.